så här jobbiga. Så här, det är inte bara de som är jobbiga på tron. Det är så här jobbiga brudar där också. Det är inte som att komma och försöka säga mig så. Hej, kan du köpa en drink med mig? Fanta burkar liksom. Vad fan? Sen är man ju så här som kille, så man kommer där och bara, jag vet, på ett vodka. Men hon är ganska söt, hon är så här ekologisk brud, så här dreads och sandaler och ekosystem. Hon sa att hon var vegan. Jaha, men det var ju liksom inte jag intresserad av att snacka om, för jag har gjort en investering som har väntat på sin utdelning. Så vi började snacka om sex. Hon bara, äter du kött? Ja, ibland så länge inte för lite eller lika maxim så då. Vet du, att i min värld så är du en jävla djurkyrkogård. Jag ligger inte med djurkyrkogården. Han bara såhär, vad fan är det som får henne att tro att vi ligger med en jävla kompost?